Vårdcentralen Monica. Okej. Okay. Ja, men lilla vän, du behöver inte berätta hela ditt livshistoria. Men vet du, nu tar du en virrepinne och så går du och lägger dig, så blir det bra till imorgon bitti, ska du se. Jo, och blir det inte det så får du ringa någon annan. Hej då. Vad var vi? Jag stod i panoramabaren. Då kommer han fram till mig. Vet du vad han säger? Mm. Hej, jag heter Johan. Och då svarar jag. Vårdcentralen syster Gunilla. Okej, nageltrång sa du? Ja, nageltrång kan vara mycket farligare än vad man tror du. Ja, alltså jag tycker du måste ringa SOS Alarm. Ja, och medan du väntar på ambulansen så kan du passa på att ringa Fonus. Fyll i vita arkivet. Ja, men du har inte tid att sitta där och ifrågasätta min yrkeskunskap. Nej, du har max 2 timmar kvar. En. Sen tar han med mig och så går vi ner till min hytt. Och precis när vi kommer in... Ja. Men vad är det nu? Ja. Hej, förlåt. Jo, jag har väldigt, väldigt ont i armen. Jag tror att det är en tennisarmbåge. Men herregud. Du får väl sluta spela tennis då, så kanske du mår lite bättre. Ja, jo, i och för sig. Men jag skulle behöva boka en tid hos en sjukgymnast. Jag gav det honom. Morfin står det här. Morfin? Den där kanske vi skulle ta med ikväll när vi går på krogen, du. Och han med. Vilka är ni? Nej, vi bara hoppade in här och hjälpte till lite när vi såg att ni hade gått på lunch. Ja, det är bra att ni tittar till honom lite grann bara. Han fick lite för mycket morfin. Hej, trevlig helg! Nästa gång, du. Ja. Nästa gång så tar vi en polisstation. Ja! High five! Och nu! Ingen puls.